Vi gick till fartygsläkaren och där fick han stanna. Det gick inte att få ett vettigt ord ur honom. Ännu mindre några upplysningar. Han var helt förvirrad. Efter några dagar var vi framme. En patrullbåt kom och mötte och några militärpoliser kom ombord. Vi har order att söka igenom hela båten. Ja, varsågoda. Radiotelegrafistens hytt, det är här det va? Får vi se oss omkring lite? Ja visst, det är klart. Herrarnas bagage vill vi också ta en titt på. Ja, visst. Där! Ja, då fick vi rätt tips. Bakom den här klädhängaren finns ett gömställe med dokument. Det var inte illa. Ja, verkligen intressant. Vapenleveranser till Sheikh Bab el-Er. Ja, men löjtnant, jag försäkrar, jag hade ingen aning. Släpp oss, vi är poliser och det här det ska stå är dyrt. Vad menar ni med det här paketet kokain då som jag hittade i ett bagage? Va? Och ni försöker inbilla oss att ni är poliser. Ja, men det var en kollega från hemliga polisen som bad oss ta hand om paketet. Han sa att det innehöll hemliga handlingar. Och var håller han hus då? Ja, han är ombord, löjtnant, fast han har förlorat förståndet. Jaha, så han kan inte bekräfta uppgiften då? Och det där tror ni att ni ska kunna slå i oss? Ja. Men jag har i alla fall inte mist förståndet. Det verkar som om jag har varit inne på helt galet spår. Ja, vi tar de här tre i land för specialförhör hos säkerhetspolisen. Men det fanns ju två parter som kämpade om makten. Och eftersom det den ena anklagade mig för skulle vara till nytta för motståndaren, fick jag oväntad hjälp från det hållet. Under en transport till förhör kastade någon en gasbomb så att jag och mina vakter miste medvetandet. Under tiden blev DuPontarna förhörda av säkerhetspolisen. Ja, vi har nu kontrollerat era uppgifter och papper och de ser ut att vara i sin ordning. Ni är fria. Vad bra. Och vår vän Tintin? Er vän, ja. Ja. Ja, han blev just bortförd av Babel E's partisaner här utanför. Va? Ni kanske kan hjälpa oss att få tag på dem. Men de har en otrolig förmåga att försvinna spårlöst. Det är förresten en belöning på 2000 pund till den som avslöjar sheikens tillhåll. 2000 pund? Ja, det skulle smaka det. Inom 8 dagar ska vi fara hit den där Bab el-Er bunden till händer och fötter. Utmärkt. Ja. Måtte Allah visa er vägen.